när ni märker sen att vi drar igång operationen här och ska börja åka, då får ni sätta på säkerhetsbältet. Jag kommer flasha med den skylten en gång innan. Och stänga av mobilen också. Captain Egan, we have just refueled the aircraft and a routine is to turn on the seatbelt sign, but you don't have to put it on if you don't want for now, and you can also use your phone. When you notice that we will start operation here and leave, I will flash the seatbelt sign and then the normal procedure applies. Ja, han sa att vi inte kunde vara.